timmar ett roligt trick. Vad skulle du gå fram till piloten och säga? Gå fram och säga så här, ser du bollen? Ser man så, så nu ser du ingen boll längre. Vad elak du är. Frågar om han skulle vilja flyga efter det. Ja, flygplan är om inte outslitliga så åtminstone så är det väldigt många flygplan som är länge i tjänst. Det här passagerarflygplanet, det här Havilland Heron som ni såg starta här före Pembroken som Sören pratade om här en stund. Det byggdes i totalt 150 exemplar, eller cirka 150 exemplar. Och spriddes rätt ordentligt över världen och sen så småningom när moderna tider tar in här flygplanen ute i länder i det som vi brukar kalla för tredje världen och sånt. Det vill säga länder som inte har så där gott om pengar och kan köpa nya moderna. Jag tror fan han kommer hoppa åt andra hållet, alltså medvind. Ja, jag filmar han nu i lila, första. Är ni sugna på att pröva en sån här grej, kontakta oss på Fallskärmsklubben. Vi har de högst och bästa utbildade tandeminstruktörerna i landet. Här kommer de nu ner och vänder sig upp mot vinden för att landa mot vinden och få en så bra landning som möjligt. Och först ner här så kommer Jonas Gyllenpansar. Och det där ser ju bra ut. Väldigt nära tät, bra landning och sen så har vi Micke som kommer och sist men inte minst så har vi Karin. Har segerflugit sedan han var 15, jag får börja ganska tidigt när det gäller segerflugplan. Nu har han hållit på i 4 år och har närmare 200 flygtimmar.